Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle öppna den här månadens Look Fantastic. Den kom så himla tidigt i den här månaden och det är jättekul. Det här är alltså Look Fantastic för mars 2019 och jag är supertaggad. Lite udda box, alltså det är typ, alltså det är ju lila här lite. Men det känns lite som att locket inte hör ihop med botten. Men det finns säkert en utmärkt anledning att det är så. Jag är supertaggad på den här boxen. Jag är övertygad om att det här kommer bli årets bästa hittills. För att jag vet en sak som är i. Jag tappade nästan boxen då. Jag vet en sak som är i. Och det är någonting som vi fick veta på förra månaden. Och jag tror att jag sa det då. Men det spelar ingen roll. Jag vet i alla fall en sak i. Och jag har sett tyvärr några spoilers på den här boxen. För att folk måste lära sig att man kan inte lägga ut saker på Instagram utan någon spoiler och ingenting. Du vet när folk inte ens har fått chansen att få hem boxen än. Det irriterar mig lite. Den här lilla pamfleten som vanligt. Här står det också att, just det. Introducing the beauty egg. I påsk så säljer de ju de här med massa full size produkter ju i påsk. Big tip alltså. Jag fick tyvärr ingen förra året. Eller alltså, jag köpte ingen. Alltså jag stod i, alltså, de sålde slut innan jag fick tag i en. Hur som helst, nu börjar vi. I varje Look Fantastic box så är det en L-tidning. Den är ganska tjock den här månaden. Och det här är i alla fall Spring Edition. Och det är Michelle Williams på framsidan. Jag är jätteinne på sån här frisyr. Jag tycker det är så jävla snyggt. Så nice. Ni vet att jag älskar att man får en L i. Och jag tycker bara att det är en jävla plus på den här boxen alltså. Ja just det, jag brukar visa det när jag sliter upp. Men det är lila krimpelpapper i den. I am excited. Det här ser ut som en bra. Jag ser flera saker som ser roliga ut. Det som jag då visste om att vi skulle få. Och det här är så lägligt. Det här är i alla fall The Ordinary's Hyaluronic Acid 2%. Jag använder den här varje dag. Religiöst. Har gjort i typ ett år. Min tog slut i samma dag som den här boxen kom. Och det är väl, när ni ser den här så är det 3-4 dagar sedan. Eftersom det har varit helg. Och oh my god. Jag älskar denna, det här är Holy Grail. Hyaluronic acid är en sockermolekyl som binder fukt. Alltså den kan hålla, den binder 1000 gånger sin egen vikt i vatten. Så om jag, den liksom lägger sig på huden, mamma ser in det. Och då binder den fukt så att man ser plump och fräsch och återfuktad ut och känner så. Och det är skitbra, den här är också vegan vilket är jättenice. Det finns en till sorts hyaluronic acid som The Ordinary har. Och det är Marine Hyaluronics. Och den har jag köpt nyligen, nej jag har inte köpt den, jag har fått den i PR från The Ordinary. Och den tänkte jag testa. Men det här vet jag att jag älskar, kommer använda den här. Jag vill bara testa en annan hyaluronic acid emellan. Men jag älskar denna, en av de bästa. Är man det minsta torr eller vill ha mer fukt i huden, det ska jag. Superbra. Sen då någonting som jag såg här nu som jag blev jättetaggad på. Det här är Morphe's Highlighter i färgen Spark. Och tyvärr tror jag att den här är lite för mörk för mig. Tror du det kan vara så? Nej, kanske inte. Kolla vad fin. Ska vi swatcha? Jo, den är absolut för mörk för mig. Jo! Ska vi testa att lägga på lite? Jag har inte super mycket highlight på mig. För vad jag. Ska vi testa att lägga lite? Det här var en fin buse. Crap. Jag vill testa en av Morphe's highlighters ett tag. Men jag har beställt så, de gånger jag har beställt ifrån Morphe så har jag beställt så himla mycket, ni vet. Där syns den ordentligt. Men som sagt, den är lite för mörk, tyvärr. För mig. Men kanske lite senare i sommar. Men försöker jag lura, jag solar inte. Men superfint spark. Kul ändå. Nu fick jag jättemycket här. Kul ändå att jag ville verkligen testa en Morphe highlighter, så den är övertygad om att många skulle tycka om. Jag behöver inte lägga den i kartongen igen. Superfin. Nästa grej är från Madara. Och det här är deras Smart Anti-Pollution Charcoal och Mud Repairing Mask. Och vi har fått flera sådana här förut. Jag vet inte om det har varit i Look Fantastic eller Glossybox eller vad det är. Men det är en SOS mask från det här märket då. Madara är skitbra. Den här ser också trevligt ut. Jag gillar att testa masker. Och jag gillar alltid att hitta mud mask som min känsliga hud klarar av. Det här är en sån här då som man ska ta på 5-10 minuter. Skölj bort ordentligt, använd 2-3 gånger i veckan. Spännande. Jag ser mycket fram emot att testa den. Jag älskar som sagt ansiktsmasker och de här små sizerna som vi får i boxar är alltid amazing.
Det här är någonting som jag tyvärr inte kommer använda. Och det här är Rituals, The Ritual of Sakura, deras handbomb. Jag älskar Rituals handbomb, även om Body Shop är min favorit. Men den här doften ger mig migrän. När jag fick massa grejer från den här serien, jag tror att det var från vad heter det? Adventskalendern, så skickade de till min kompis Louise Andersson. Ni har säkert sett det, hon har en YouTube-kanal, en blogg, en Instagram. Jag tror kanske att det var henne jag skickade med till. Jag tror det, jag är rätt säker på det. Så Louise, om du tittar på det här, du kanske vill ha den här. Den är super super bra, jag vet att Rituals handbombs är bra. Men alltså, jag vågar inte riskera att få migrän. För den här doften, jag känner det redan nu när jag doftar, den luktar jättegott. Men jag vet att jag kommer få ont i huvudet av den. Sedan är det någonting ifrån Omoravitsia. Och det här är alltså ett... Är det ungerskt nu? Säger jag rätt? Jag sa fel förra gången. Ungerskt, lyx eller high-end, väldigt high-end hudvårdsmärke. Och det här är deras cleansing foam. Och vi har redan fått, jag har också redan gjort slut på den. Jag tror vi fick dem i Look Fantastic-kalendern. Deras typ mer mud cleanser eller så. Den är kanonbra, super super bra. Men jag vet inte, jag använder inte så ofta foams för att jag vill inte använda, det torkar ut min hud så himla mycket. Ta bort mina naturliga oljor. Så kanske, men jag får se lite, cleansing foam. Jag får googla lite på den och se recensionerna. Men märket i sig, det är en schysst deal, det är liksom 30 ml här i, det är nice. Och Omoravitsia är väl som sagt ett jättedyrt märke, så det är alltid nice att få något så vad heter det? Något så lyxigt i boxen. Och sist i boxen är ett EOS Visibly Soft Pure Softness Lasting Hydration Lip Care. Och det är alltid kul med läppprodukter tycker jag, såna här återfuktande grejer, för att det använder man just alltid slut på eller lägger bort dem, eller ni fattar, man har alltid igång flera stycken. Jag gillar EOS överlag, jag tycker om formen, jag tycker om hur de är, hur de känns på. Jag har inte använt det på ett tag för att jag har använt lite mer typ förlåt. Jag har använt lite mer typ masker till läpparna. Men det är alltid bra att ha sånt här i handväskan eller i fickan. Så skitbra. Gud, vilken box. Nu är boxen tom. Då ska vi se. Alltså, absolut amazing att vi fick en hyaluronic acid. Rituals, inte så bra då tyvärr för mig. Men ni, om ni alltså inte har testat de här innan, de här från Rituals är kanon. Highlighten är från Morphe, super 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 kul. Vi får väl se om jag får testa lite när jag inte har någon highlight på mig, men tycker att den är för mörk. Nu tycker jag ändå att det ser bra ut, fast jag vet inte. Jag blandar också ofta två highlighter, så det gör nog inte någonting. Den var jättefin och supertack på att testa mer från Morphe. Så där, jättebra, och masken alltid roligt. Så jag tycker att det var en jättebra box. Jag måste säga det igen, att om ni startar en ny prenumeration, glöm inte bort att ni jättegärna får använda min länk här nere. Det gör att jag tjänar lite pengar på ert köp och kan driva den här kanalen vidare. Jag har också fått den här boxen gratis, men det är inte ett sponsrat samarbete. Alltså jag får inte betalt för att göra dessa videor. Så, jättebra box, helt klart den bästa hittills i år. Jag är jättetaggad på det här Look Fantastic året. Glöm inte bort att det kommer massa mer roliga videor på min kanal. Just nu lägger jag upp mellan 4 och 5 videor i veckan, skönhetsrelaterad. Jag är certifierad makeupartist, så stanna jättegärna kvar om ni vill se fler videor på min kanal. Annars önskar jag er en fantastisk dag. Glöm inte bort att titta på den här looken som kommer senare i veckan, där jag testar ett fullt ansikte med Viva La Diva. Så tack så mycket för att ni tittade, ha en bra dag, och så syns vi igen i min nästa video. Hej då!